bakåt, så kommer en fina på tonen. Har du gött? Hej! Så där ja, tack, okej! Okay. Ja, och då överlever han första böjen också. Det gjorde han. Han kan svär på den tredje. Daniel Wernerström, de är på ett steg. Sen åkte de där. Och nu när vi ändå var nere på NGK så var det en norrman som skulle ner hit som har köpt min 242. Ja, så då drar vi med den ner hit. Och han hämtar den här. Det är mycket smidigare för mig, mycket smidigare för honom. Han slipper åka 350 000 miljoner mil. Och jag vet att jag blir av med bilen, så supersmidigt. Han skulle ta ut lite kontanter nu så att hans PayPal inte blir maxat. Lite svårt att betala mellan olika länder, men det löser sig. Nu ska jag ta den så ska jag käka någon jäkla god lunch här. Vet du. Och sen får vi se vad som händer. Sådär då. Vidare mot nästa anhalt ska åka och träffa en av våra nya samarbetspartners inför 2024. Vi ska till Släp Center i Eskilstuna. Sjukt kul att få samarbeta med dem. Idag har vi med oss våran trailer. Vi har ingen bil med oss, för att det vi ska göra är att vi ska byta in våran trailer. Så ska vi hämta ut en sprittsprångande ny trailer. Alltså våran trailer har varit med ett tag nu, det vet ni ju. Den har säkert gått... Alltså den har gått extremt långt. Men det smidiga med Släp Center är att man kan byta in sin gamla kärra. Ska man hämta ut en vanlig 750-kärra, det finns biltrailers, det finns hästtransporter. Det finns extremt lyxiga kåpsläp. Alltså de har allt möjligt. Så ni ska få se hur det ser ut i deras lokaler nu. Småord. Inte alls fel. Det skulle vi faktiskt kunna kosta på oss att göra. Kul smörjning. Vi är på Släp Center i, man säger Eskilstuna, eller hur? Ja. Men vart ligger ni exakt? Tumbo. Ett stenkast från Kvicksund och ett stenkast från Eskilstuna. Du, berätta om den här då. Fågelsta. 2,5 ton. Lastad 1900. Väldigt lättlastad. Snarlik den vi har haft. Väldigt snarlik. Lite rejälare däck så den kommer rulla finare. Mm. Och vi har faktiskt uppgraderat den till 185-14C istället för 175-13. Vi var ju jättenöjda med trailern vi hade innan, men den börjar bli med åren. Så det är ju perfekt att kunna byta in den mot något nyare. Och sen har du någonting här. Vi har en extra backlampa. Du får ju skicka i backen här så vi får... Få se effekten. Är det demonstration? Funkar det? Mycket tjusigt. Så jag kan backa i natten. Den här säsongen så är det ju mycket vinterdäck. Både plåt och aluminium. Så jag ska dra så mycket rally, drifting och folkracebilar med den här så det är helt... Helt galet. Du är så upptagen med mycket annat så jag glömmer nästan bort att vi ska göra ett ägarbyte också. Just det. Nu ska vi göra ett ägarbyte. Och med en ny trailer på kroken, ja då går lasset vidare mot Sundsvall. Släppte av Gurra hemma så han kunde få lite god sömn och vila upp sig medan jag drar och hämtar en ny rallybil. För ungefär 2 år sedan drog den här karusellen igång med min 240, min rallybil jag köpte. Jag mötte upp till Liljegren och han var min coach i rallyköpet och han var även min första kartläsare. Och de här 2 åren de har gått fort och vi har gjort ganska bra resultat i den här 240. Senaste tävlingarna, 4 i back-SM, 2 i Eskilstuna och 3 på brukssvängen. Så att oftast nu på senaste har vi varit snabbast i 240. Vilket väckte en tanke hos mig att... Finns det någonting mer att hämta i en värre bil? Och mycket riktigt betyder det att det här är sista gången ni får se våran 240 rallybil. Och det är på EMK-kannan som föråkare. Och här gav vi
allt. Bästa sträcka mellan dagen. Jäklar vilken attack. Fan vad kul det var. Vad kul. Ja, det var riktigt bra. Jag är imponerad av det. Jävlar vad fort det gick. I slutet jag trodde det skulle glida åt helvete. Nu ska vi hämta den här 940 då. Mycket vinstrik 940. Den har jättemånga vinster. Gjort jättebra resultat. Helt nybyggd JB-motor med kolvar och topp och allting. Alltså allt är top of the line. Det man vill ha när man letar en sån här rallybil då. Och vad är tanken med den här då? Jo, jag vill ju då köra notade tävlingar. Kanske köra en serie, en rallyserie. För att samla på mig erfarenhet och kunskap. För att sen kunna kliva upp på till exempel grupp H. Men just nu känns det inte rätt att köpa en grupp H-bil för en halv miljon. När man aldrig har lyssnat på en not i rally. Så
Det räcker med att den här kostar nästan 100 000. Så ja, nu jävlar ska vi kolla på min nya rallybil, Volvo 940. Bilen är hemma i garaget efter en lång resa. Och som ni ser här nu så har vi börjat plocka ner den. För att jag har bestämt mig för att lägga lite krut på den här. Det är en nybyggd motor. Det är en väldigt vinstvänlig bil. Den har vunnit många tävlingar. Och då tänkte jag att jag ska göra det lilla extra. Så jag har bokat en lacktid på en riktig lackverkstad. Det enda problemet är att den enda tiden som fanns, den är idag. Så nu finns det att göra i och med att bilen måste plockas ner. Så, på de här 4 timmarna vi har kvar nu, då ska all plast, belysning och klistermärken bort. Som ni ser har vi redan hunnit börja ta bort en hel del. Vi träffade supertidigt i morse för att hinna klart. Så nu ska kofångare bort, blinker ska bort, lyktor ska bort, stänkskydd ska bort, handtag ska bort, backspeglar ska bort, lister ska bort. Och så ska den upp på trailer och iväg till lackverkstaden och vi har precis 4 timmar och 34 minuter på oss. Det värsta var huven där det var supertjocka och klistermärken som har setat hur länge som helst. Nästan alla är borta nu. Vi är ända nere i grundfärgen här. Eller den tidigare lacken för att det har varit så tjockt med klistermärken. Jag ska börja här bak, jag har redan smygit igång. Jag har plockat lyserna. Nu ska hela kofångaren röja bort så att han kan få in färg under kanten. Den här lilla bulan här ska spacklas ut. Så jag ska börja med att ta bort stänkskydd och allting så att vi kan lossa kofångaren från insidan. Och sen ska bort alltihop. Den börjar bli klar bak i, så nu ska jag ta och plocka stänkskydd och innerskärmar fram så att han kan spruta hela skärmkanten runt. Sen plockar vi kofångare, lyktor, blinkers och grill. Alltså den här bilen är ju i väldigt bra skick. Det är ingen snack om den saken. Spaningen där, det är liksom ny fjädring, det är gröna fjädringen, bokfjädringen, nya bromsslangar, hyfsat nya åk, helt nya belägg. Ingen rost alls att snacka om utan nya skivor också. Fick nog en bra närbild på min stjärt där, tror jag. Jag känner stressen lite grann, gör jag faktiskt. Likadant på andra sidan då. Så. Ny grill blir ju sen, den här är helt knäckt. Här är då färdigdragna kablar för ljusbox. Peta in där. Amen. Han har tagit från så här signal från till helljuset därifrån. Okej. Okay. Du hade gjort för jobbet. Då tar vi den här nu då. Wow, ditåt. Ja. Vad fan måste inte ha. Bort den mer än så här, va? Yeah.
right. Bilen redo för lack. Redo för en svinfrän rallysäsong med noter och med vinster förhoppningsvis. Men ni kommer inte få se resultatet för sin nästa video. Så glöm inte att prenumerera, för på Kul på Hjul kommer det nya videos hela tiden. Tryck jättegärna på ringklockan och spana in vår hemsida kulpohjul.se. Hej då!